Hallå hallå! Lekanius här och välkomna till en ny video. Jag har en liten grej att berätta för er. Det är nämligen så här. Jag har en Minecraft-server. Och det kanske ni visste, men vad ni kanske ännu inte visste var att jag hostar min Minecraft-server på min vanliga dator, va? Vilket betyder att den är igång hela dygnet, varje dag. Så, jag har varit och skaffat en sån här. Detta är en Raspberry Pi. Så basically, det här är en hel dator. Detta är Raspberry Pi 5 med 8 GB RAM. Och det är nog den första Raspberry Pien jag tror kan driva Lekani. Lekani är ju en ganska rejäl server liksom. Vi har ofta flertalet spelare inne och många stora farmer och sånt här, sånt som kostar lite prestanda liksom. Men här har vissa begränsningar, bland annat det här är liksom processorn som man ser där. Den är helt passivt kyld liksom, bara av att den strålar ut värme liksom. Den kommer säkert överhetta som fan och då kommer den här dra ner sin klockfrekvens för att kyla ner den. Och då får den sämre prestanda. Och dessutom, det enda sättet att lagra sina filer och sitt operativsystem på den här, det är med en liten micro SD-kortplats här. Och det är ganska långsamt. Så, jag har varit och köpt lite grejer. Vi kan börja med att kolla på den här som är ett case. Och i det här caset så ska det följa med den här lilla grejen. En aktiv kylare med fläkt som passar till Raspberry Pi. Vad jag också har, den här grejen som man sätter på Raspberry Pien. Så va? Och på det här kan man installera en M2 SSD. Och såklart då så har jag köpt en M2 SSD. Detta är 1 TB. Men jag tänkte att vi skulle försöka bygga ihop detta och se om det överhuvudtaget går det här. För jag är inte säker och jag har ändå investerat drygt 2000 kronor i det här projektet nu. Så jag hoppas att det går. Det första vi borde installera är ju rimligtvis fläkten som sitter under hatten. Och den här ska ju då sitta... Oh, ja, locked in. Och det där ska då vara fanporten. Nice. Sådär. Och så ska vi ha den här lilla sladden. Nice. Och sen monterar vi den här, I guess. Den i det där hålet såklart. Sen ska den få plats här på något sätt. Sådär någonting. Och så ska den här sitta i den här. Ja, vi hoppas att den sitter. Annars får vi väl bara flytta på den. Det kan ju inte vara hela världen. Och den installerar vi som alltid så här. Och så behöver vi en liten skruv för den. Okej. Okay. Och den här borde rimligtvis bara slida in perfekt i den här. Och så ska vi montera skruvar nerifrån. Och så bara caset på här då. Ha, är det där allt? Oh, den var typ tyngre än vad jag hade räknat med. Coolt. Känns som en riktig dator trots att den är så jävla liten. Sen vill vi ha en micro HDMI-sladd. Sådär. Och strömadaptern. Oh my god! We fucking in, boys! Let's go! United Kingdom? Nej. Sweden. Okej, okay. Raspberry funkar. Nu håller jag på att flytta över Lekani från min stationära dator. Och så ska vi se om den här datorn faktiskt kan köra Lekani. Och innan det behöver jag installera lite andra bös, typ Java. Okej! Okay. Så det här är dagen efter. Och kolla här, det här vill jag visa er. Om vi går in på den här hemsidan.
så kan vi ansluta till Raspberry Pien med skärmdelning liksom. Och här kan vi då se att vi har fått Lekani-servern att köra igång. Så här har vi själva servern då. Men jag tänkte att nu ska vi se vad den här går för liksom. Under load liksom. Så nu håller den på att rendera karta och så här. Så den är under load. Vad kan den klara? Så vi startar upp Minecraft. Och okej. Okay. Ja. Notera att världen laddade in ganska snabbt. Vi ska se om vi bara kan sova. Någonting som är intressant att se är ju mina blocks, för det kan lagga en del ibland. Ska vi se. Mm. Man såg lite ghosting, va? Dröjer lite innan items apparar från när man minar blocket. Men det här är nästan som att köra på den gamla servern liksom. Okej, okay, så jag provar bara att rendera lite chunks här medan jag flyger fram. För nu måste man då ladda in de här chunksen i minnet på Raspberry Pien. Och den ser ut att kunna göra det ganska bra. En sak som vi skulle kunna göra för att verkligen hårdtesta, det är ju att skörda den stora farmen vid X-Mines. All right. Nu är frågan hur servern klarar detta. Man ser att vattnet rinner mycket långsammare än vad det borde göra, right? Men det är inte orimligt dåligt. Och om jag nu skulle mina. Funkar fortfarande bra. Funkar fortfarande bra. Okej, okay, så med kommandet pick query så kan vi se hur servern ligger till här. The game is running but can't keep up with the target tick rate. Och vi har en average time per tick på 79 millisekunder. Och target är 50 millisekunder. Men just nu håller vi då på att mata in massa morötter i olika hoppers och sånt här. Och alla de här morötterna som rör sig. Samtidigt håller vi på att rendera kartan. Och samtidigt är jag inne på servern. Så det är liksom typ ett värsta fallscenario. Men det märks tydligt att Raspberry Pien har inte den typen av processor som till exempel min stationära dator har, där vi har kört Lekani tidigare. Den låter en del. Om jag sätter micken här så hör ni att den brummar en del liksom, och det är ett ganska high pitch brum liksom. Så även om den inte låter mycket, det är bara en pytteliten fläkt så den kan inte låta mycket, så det är ett lite irriterande ljud. Och jag kör också Lekani.se på Raspberry nu. Så det är liksom, det är ganska nice att ha den här lilla serverdatorn, så slipper jag igång min stora. Men vi får se liksom, nu har den varit igång i ett dygn. Och några andra spelare på Lekani har provat att vara inne liksom. Och har än så länge inte klagat. Men om det skulle vara så här att vi är inne fem stycken och märker att det här är ospelbart. Ja, men då får jag väl gå tillbaka till min stationära. Och så får jag hitta på något annat att ha Raspberry Pi till. Men det var väl egentligen allt jag ville visa i den här videon. Så jag säger, prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt av vad du tycker. Hej då!